det börjar bli mörkt. De kan inte komma nu. De kommer när det börjar bli mörkt. Där kommer de. Mamma, stäng dörren, mamma. Mamma, den också, mamma. Den också. Mamma, den också. Den också. Den tar vi. Stäng.
Papa Manu, Papa Manu, Amashesheti, Papa Manu, Dukele Amashesheti, Papa Manu, Papa Mashesheti.
야!
Du får inte få dem vänta. Sätt dem på dig. Just det. Nej, De väntar mamma. på dig. Nej. Stäng inte. Nej. Stäng inte. De väntar på dig nu. Mm. Ja, ute.